halsen här. Jag bröt halsen. Det gör jävligt ont. Det är så jävla ont. Som ni hör så är min röst lite annorlunda. Inget jag kan göra åt. Inget jag kan göra åt alls. Det är så jävla ont att prata liksom. Det är så jävla ont. Kolla, det är synd om mig. Ja. Mamma! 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 Det är så jävla ont. Det är så jävla ont alltså. Förstår inte. Hej då. Hej.